Om jag flyttar hemifrån? Nej. Om jag sitter i mitten bak. Om man ska sitta i mitten bak om man inte flyttar hemifrån. Jag brukar laga McDonald's hamburgare. Och jag köper en Max hamburgare och en McDonald's hamburgare. Och går hem så byter jag lock på dem. Då blir det McDonald's hamburgare.